jag. Vill du känna? Ja. Jag vill jättegärna känna på den. Så den måste vi... Ja, det är en liten sommargummidräkt. Det var inte dräkt som... Det är färg på de där kaninburarna. Som jag har vurit i auktionskammen i Falun och ropa in för 24 kronor och 50 öre. Ja, de var lite skralltugga och just som skruttuga från början. Men nu har jag donat här dem, så nu är de inne hälsige, stadiga och fina. Och nu fundrar jag som så, om inte du som ändå är målare skulle kunna ta och måla de där kaninburarna åt mig. Som jag har vurit i auktionskammen i Falun och ropa in för 24 kronor och 50 öre. Ja, de var lite skralltuga från början, men... Och nu kortar jag av er för att det liksom blir för långt annars, förstår ni va? Men ni kan tänka att det måste bli jävligt tjatigt om en stor människa och målar och liksom är sådär nere och surrar. Så han säger då målar, herregud, jag målar vad ni vill, vad du vill, jag målar cykeln, jag målar kaninburarna, bara det blir tyst. Och då var det tyst. Ungefär i 15 sekunder var det tyst. Sen hör man nerifrån. Nå, kommer du någon gång nu då?